Vad heter ni? Escort Princess. Hur bildades ni? Vi hade ett band, jag, Emil och Jocke. Och vi hittade Sebbe när vi började sjuan. Och sen när vi började gymnasiet så vi saknade en basist. Och då hittade vi Axel Ingvarsson. Vad är tanken bakom era texter? Ja, det växlar ju från låt till låt. Men oftast är det väl saker vi stör oss på. Vad har ni för framtidsplaner med er musik? Ja, vi hoppas väl att vi ska kunna komma någonstans. Det vore ju kul att kunna leva på musiken. Men vad ska ni spela för oss idag? Jag kan ta det. Vi ska spela två låtar. Vi kommer börja med ett intro. Och sen kommer vi köra vår första låt som heter Let's Climb a Tree. Och sen vår sista låt kommer heta Countdown to Extermination. Ja, vad handlar låtarna om? Ja, den första handlar väl mest om hat till folket. Typ. Och den andra handlar om att vi förstör våran värld. Ja. Är ni taggade? Ja, mycket. Lycka till. Tack.